Nästa hårs kan dock rensa undan. Och, nummer 8, Johan Jansson Rydling. Och där har vi ett bra Västanfors rus som gör att det inte blir någon. Och där är en helt fristående Claes Nordström på ett långt utkast. Och anfallarna, vilket renderar att Ljusdal återigen får ett frislag. Den här gången mitt på offensivplan halva. Ett frislag som går in framför. Som i första skedet stoppas av Hemmaruset, men man får en ny chans.